Ja, drygt hälften av svenskarna är beredda att gå ner i lön för att ha kvar jobbet. Det visar en ny undersökning. I finanskrisens spår så gäller undantagsregler på arbetsmarknaden och fack och arbetsgivare har i vissa fall kommit överens om lönesänkningar. Enligt en undersökning så är drygt hälften av svenskarna beredda att avstå från löneförhöjning eller till och med sänka lönen för att få behålla jobbet. Men de är i högre utsträckning beredda att sänka sin lön, medan kvinnor i högre utsträckning är beredda att avstå löneförhöjning. Och det kan ju naturligtvis bero på att kvinnorna från början har en lägre lön, så att det finns inte så mycket marginal att ta utav. Skulle du kunna tänka dig att gå ner i lön för att få behålla jobbet? Ja, det går ju att tänka på det, men det känns inte riktigt rätt heller. Det gör det inte. Hur mycket skulle du kunna tänka dig att gå ner då? Ja, det kan jag inte svara på i summor, men det är en slags solidaritet tycker jag. 54% är även beredda att avstå från löneförhöjning eller sänka lönen om det krävs för att arbetskamraterna ska få behålla jobbet. De yngre, de är i betydligt högre utsträckning beredda att avstå löneförhöjning än vad de, om det krävs för att deras arbetskamrater ska få behålla jobbet, än vad de är för sin egen skull. Där är en väldigt stor skillnad. Det är lite mindre företag jag jobbar på, så där ska jag bra kunna ställa upp för mina kollegor för att gå lite ner i lön för att vi alla ska kunna hålla uppe jobb helt enkelt.